för något? Lego. Lego. Är det det du ville ha? Ja. Kan du inte öppna den andra presenten först? Ja. Vill du sitta i mammas knä? Men gick. Vad är det? Jag tog och hämtade en sax. Jag kan öppna. Hej mamma och Fia. En pipa, ja. Thank you.
tre, fyra, fem pengar fick jag. Hur många år fyller du då? Fem år. Ja. Får jag titta? Pengar. Jaha. Ja, pengar. Det är många pengar. Nej, fem. Är inte fem pengar många pengar? Nej. Nej. Nej, okej. Men för dig är det mycket pengar. Har du fått något annat roligt då? Något som du vill visa mig som du har fått i present? Ja. Ja, vad har du fått mer då? Vad är det? Det är bamsekravdjur. Det är riddare Lego. Det är riddare Lego? Ja. Tycker du om riddarna? Ja. Aha. Han ser ut sådär. Ser han ut sådär? Ja. Ja, det var... Och plåten ser ut sådär. Plåten ser ut sådär. Jaha, det gör han. Ska du leka med den sen? Nej, nu. Ska du leka med den nu? Ja. Du har inte fått något annat roligt då? Jo. Du måste bara försöka öppna den. Du måste bara försöka öppna den? Ja. Jag vill försöka öppna den. Det är Basses pengar. Det här är pengar. Det är Basses pengar. Var det bra paket? Ja. Var det bra paket? Ja. Vad bra. Ja, bra. Är det hästens mössa? Nej, det är sol. Och vad heter det då? Sådana sitter. Ja, en sadel. Hon är lite kläder till hästen också. Vad sa du? Kan du öppna den? Vad glömde du då? Jag kan visa upp. Jag glömde den här! Kanske! Aha! Huvudet ska vara! Sofia, där får du gå och lägga i lådan. Wow! Och fick jag fem pengar också. Ska du lägga över din plånbok sen? Ja. Ja, vad roligt Basse. Ja. Ska du vinka hej då till kameran? Hej då. Säg tack så mycket.